aggressiv person som blivit med efter det. Det var lite hype att man såg det. Flashbang! Tror ni man hinner hämta en cola eller? Ja. Vart är... Jo men visst, jag gör det. Vart är Pasha? Throwing smoke! Watch out, sniper! Bam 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 bam. All of pass, all of pass. Watches you from his guy. He says to you, you have no pass. All of pass, all of pass. I'm asking Pasha if he wants to play. Sugen på en socker, alltså. Nattluckan är dygnet runt, Olle. På satt då? Ja. Vad tror du heter nattlucka för? Vad säger du? Jävla idiot. Vad tror du heter nattlucka för? Jo, men... Det hade öppet dygnet runt. Tro mig, jag vet! Ja, du om någon vet. Du tror jag startar det även fast det är närmare villigt. I'm gonna play with Pasha later. After this game is Pasha time. But now it's Dennis time. Vad gör vi? Vad gör vi, idiot? Vad gör vi? Okej, okay, jag går UG. Jag går UG. Ja, Dennis, bit åt mig. Jag kan springa framåt med dig i laget. Jag går B. Okej, okay, du kan ju ha den inställningen att du ska göra det, men sen att om det kommer hända eller inte, det är en annan femma. Vill du se? Ja, jag kommer kolla på det. I'm gonna hide. It's gonna be. Han är vänster av monster. I'm dead. Folk har kommit. Okej! De sitter inte och fuskar! Vem fuskar? Jag vet. Han fuskar! I don't know. Han ser sig tid. I'm gonna play with partially. I don't know. I'm playing that guy. Really good. Ja, det var hans ju, det var en sån fisk. Okej, ja. Men vad fan. Men vad fan då. Aj, aj, aj. Kick, please. Fuskar. Scheisse. Scheisse. Ofta. Nej, men de lär ju ha någon polare. Jag tror han boost mig så för skog också, han... Dennis har att vara någon konstig med. Nej, han kanske kickar, han vet. Nej. Det är alltid såhär fake vote kicks, alltså. Pre-meter. Vi är 3 stycken, ja. GG, we play against cheaters. Vad kul att spela spelet, alltså. Här spelar vi typ inte faces. Därför. Nej, Dennis får bestämma så blir det... Jag tänkte att vi kan köra faces. Oh, oh. Dennis själv får bestämma. Vad händer, grabbar? Jag ska utmana han som inte fuskar innan det. Jag ska utmana han som inte fuskar. Fan, det är inget kul. Jag har gett upp redan. Han är till höger. Han är min. Vad gör ni? Ni skjuter ju på varandra. Jag skjuter inte på mig. Jävla avgås. Avgås. Han ska börja spinna. It's flushanna smurfäckan. Jag hellre. Där. Jag fucking germ. I'm sorry for... Ja, han får gärna vara AFK i hela matchen. Yeah, Bindic, that was kind of crazy, dude. Spin to win. Han
en ganska rolig gång. Ja, boll. Ja, grej. Nu är jag tillbaka. Nu har han ses alltså. Alltså, jag kan ju ta en band om vi ska köra ut racet. Ja, jag kan också ta en band i min. Ja, nu är scouten här. Kommer ge mig backup med. Jag kommer till vart du kan. Spring. Vad var det? Free fire! Han vet ju, minus 72 på han kör glocken här. Han körde glocken. Ja. Oop! Ära karami, ära karami. Asså vad tur du har! Get wrecked! Den är inte bättre än aimbot. Den är bättre än aimbot, confirmed. Och han skriver nice shot och grejer också såhär, ah! Let's go, let's go! Vi kommer kunna köpa den där scouten var en runda. Sluta Dennis, Dennis! Flying flashbang! Snacka om. Flashbang! Men. Wow! Ja, men det är ju klart. Vad händer då? Kom de med UV eller? En är UV. I have given up. En till. Oh! Lägg ingen jävla smoke. Han har zoomat in redan. Smack. Ska jag droppa och köra face-up eller? Ja, men det här är typ... Men alltså, nej. Jag har sagt att jag ska spela med Pasha snart och sådär. Vi kan ju spela en face-up game i och för sig. Ja, men... vi kör en face-up nu. Ja. Men någon kan droppa då? Jag kan droppa. Hur surrendrar man då? Det spelar typ ingen... F1, surrender. Det spelar typ ingen roll hur många, vad heter det, reflexer som får som profil, alltså. That's boring, yeah. Boring.